Nu är vi i Angered, i Titteridamm. Jag heter Ylva Berglund och jobbar på Göteborgs stadsmuseum. Så tänker ni, Titteridamm, vad är det för ett ord? Ja, men så här är det. Enligt sägnen på lördagskvällen så gick flickorna förbi här vid dammen och passade på att spegla sig. De tittar sig ner i vattnet. Titteridamm. Så blev det. Och här planerar kommunen att bygga bostäder. Men före de går igång med det så krävs det arkeologisk undersökning. Och det är det som pågår här bakom som där jag står nu. Så idag då ska vi träffa arkeolog Ulf Ragnesten och hans kollegor. Berätta om projektet. Ja, det är en arkeologisk förundersökning detta. Och den har föregåtts förra året av en arkeologisk utredning då vi hittade två fornlämningar på den här platsen vid Titteridammsvägen. Och då hittade vi en boplats och en grav. Okej. Vi trodde i alla fall att det var en grav då. Ja. Nu i förundersökningsskedet så har det visat sig att det inte är en grav utan det är en rituell plats av ett sånt slag som vi i Göteborg kallar för kultberg. Okej, spännande. Ja, 2500 år gammalt kan man säga. Ja. Man har ju gärna bott, som vi ser här på den här kartan, kring de stora dalgångarna här och kusterna. Ja. Där man har varit under årtusenden. Ja. Men just i inlandet här i där är det ovanligt, men det finns säkert väldigt många sådana här fler. Det är bara att de är oupptäckta. Ännu? Ja. Och vad har ni hittat för några grejer då? Det är egentligen då eldstäder och kulturlager. Men vad håller du på med, Carolina? Jo, jag håller på att gräva den här stenpackningen, eller jag gräver ett schakt genom den här stenpackningen som vi har på berget för att se hur den är uppbyggd. Men det är mycket rottrådar här som man får gräva ut också. Det är väldigt mycket rötter. Vi har ju massor av ekar här runt omkring så att vi har liksom fått gå igenom en hel rotmatta för att komma ner. Men det är det värt för att det kommer ju, förutom själva stenpackningen då som visar sig vara djupare än vad vi trodde, så kommer det ju lite flinta och faktiskt en keramikbit hade vi också i kanten av stenpackningen här. Fynd alltså? Jajamän. Ja, men det vill vi titta på. Ja, absolut. Det är ju ett tunt avslag kan man se här som är verkligen är supertunt. Och då kan man se att det här är nog tryckt och inte slaget liksom. Det är en annan teknik man har använt för att trycka av sådana här tunna flisor från ett redskap som man har tillverkat. Ja. Det här är egentligen bara avfall från tillverkning. Det här är bara avfall, ja precis. Ja. Men det är ju liksom så fint i sig kan man säga. Det ser ut som någonting som är vasst. Det, man kan ju ha kunnat använda de här avslagen också, men jag skulle säga att det här är avfall. Och här har vi keramiken då. Och den är också väldigt smutsig, men man kan se att den har liksom en liten brun yta så. Men är det drejat eller det kan man inte säga? Det är tummat. Nej, det kan vi säga säkert att det inte är. För under den här perioden så drejade man inte keramiken utan man tummade. Ja. Eller la i sådana här korvar liksom. Ja. Precis. Så det här är ju, man började ju dreja först under medeltiden kan man säga. Så, det här är, så sent är det. Så sent, precis. I vår del av världen i alla fall. Så det här är inte drejat och det här är ju bara en skärva från ett kärl. Ja. Och den är lite skadad på ena sidan här så man ser inte riktigt hur tjockt det har varit. Nej. Men det här är väl troligen ett typ förvaringskärl för mat. Ja. Eller men det är bränt. Det är, inte... det är bränt, ja precis. Hallå Niklas, vad håller du på med? Hej Ylva, jag klipper rötter. Vilket är huvuddelen av vad man behöver göra när det är en sån här rotmatta som det visar sig vara här. Ja. Med en ganska slö sekatör dessutom, så det är lite kämpigt. Det är ju inte bara fynd vi letar efter, utan vi går ju ner här i den här konstruktionen för att även få en uppfattning om hur den är konstruerad. Ja. Någon la ner den här stenen för tusentals år sedan här i Angered. Det är så det är. Det gjorde inget tvivel om. Det här skulle inte kunna ha uppstått naturligt på detta sätt i denna mängd. Nej. Så. Så att det är ju dels fynden vi försöker hitta här, men även konstruktionen, hur den kan vara uppbyggd. Ja. Och kol och sånt här då, som vi kan ta analyser på i så fall om vi hittar. Ja. Här kommer en stor kolbit i alla fall, det är trä.
Det här kolet skickar vi ju in först för att vedart bestämmas så att man vet vad det är för typ av trä. Precis, vad som har vuxit där. Är det askar? Precis, så att man inte heller skickar in en 300 år gammal ekbit, för att då vet man ju inte vad det är man daterar, utan man vill ju gärna datera trä som är så ungt som möjligt. Mm. Och gärna kvistar och så, som vi säger, har så liten egen ålder som möjligt. Vad har du hittat här för någonting, Ulf? Här är ett schakt som vi drar upp med hjälp av grävmaskinen. Ja. På utkanten av den boplats som vi kände här. Ja. En liten, liten boplats med en eldstad och ett tunt kulturlager. Där det har avsatts flinta och lite keramik. Och nu försöker vi hitta gränsen på den här boplatsen. För att helt kunna bestämma om det blir eventuellt fortsättning här och en slutundersökning sedan. Då måste vi veta precis hur stor den här boplatsen är och vad den innehåller. Ja. Och då har vi hittat här ett stolphål faktiskt. Ett litet stolphål. Man ser att det är alldeles svart runt där. Ja, vad faktiskt. Om vi hade hittat ett stort långhus, då hade stolphålet här varit kanske 25-30 cm i diameter. Mm. Men här är det ju kanske 15. Och det tyder på att det är någon mindre byggnad. Kanske en hydda eller ett mindre hus. När vi gräver så här så hittar vi ju inte bara förhistoriska fynd. Nej. Utan också från senare tid. Och det här är ju gevärshylsor. Ja, jag skulle tro att de är från 40-50-talet. Men fortsätt, ni följer helt enkelt. Och här har vi alltså stolphålet efter en Angeredbo som bodde här för flera tusen år sedan. Man gillade Angered redan då. Absolut. Många spännande fynd härifrån Tittur i damm idag. Både stolphål och kultplatser. Och materialet kommer ju analyseras vidare, så då får vi se vad arkeologerna kommer fram till. Men nästa gång, då är vi någon annanstans. Vi ses då.